Det är inga pingviner här. Hej, har du sett några pingviner? Vi får leta vidare. It's pingvins! Pingvins, pingvins, pingvins. Pingvinerna verkar ha sett något misstänkt. Så att de pekade mig åt det här hållet. Oj, nej, vi verkar fått upp ett spår. Nelly, inte den här kanten. Vad ska vi göra nu då? Då ska du nog gå till specialvalvet. Så tar du dig försiktigt där in. Okej. Det verkar vara en bok. Det är nog det man ska ha. Vad var det? Nu har det blivit en stor vägg här istället. Oj. Jämstans. Jag tror jag har en maskin som kan hjälpa dig. Ludde vet. Ja, det är en tidsmaskin. Ludde verkar säga att vi är i istiden. Björn. Gruppbjörn! Det är väldigt varmt. Och jag tror att det är någon typ av regnskog. Jag vet inte att det var någon typ av håla eller någonting. Okej. Ludde säger att vi ska ner där. Vad gör man inte för att hitta djurknappar? Det är väldigt trångt. Det är mörkt. Ser det ut som att det är en typ av bergskristall eller något? Okej, datorn har matat ut informationen och det du behöver är en ljusgran, en rensläde och så var det en symbol. Nej, det är lite slut batteri. En bananstork? Jag tror faktiskt jag kan hjälpa dig. Vänta lite. Där! En banan. Jag visste att man kan lita på att säga. Du ser en ljusgran. Ursäkta, du tappar något. Men det här är ju en paketsnöre. Hallå, vänta! Vänta! Var är våra julklappar? Okej, jag verkar smugit in här. Kan det vara en rensläde? För ge det här för ställe. Säck. Men är det du som har tagit julklapparna? Hörrni, det här har varit en helt galen resa. Vi har åkt genom tid och rum. Vi har åkt tillbaka till istiden, in i regnskogar. Vi har varit överallt. Men jag hittade era julklappar. Eller inte riktigt, men nästan. Och jag lovar att ni kommer få tillbaka dem. Ni behöver bara vänta lite längre. Och han som stal era julklappar har lovat att lämna tillbaka dem. Men han har ganska lång väg att åka. Så att jag vet inte riktigt när han kommer. Men han lovade att han skulle komma idag i alla fall. Han brukar göra det. Det är liksom hans dag idag, om man säger så. Så att ni får hålla utkik efter honom eftermiddag. För jag tror han skulle kunna komma förbi då i alla fall. Så får ni väl fråga varför han tog era julklappar. Men jag tror faktiskt han hade en ganska bra anledning. Så, Leo och Sebbe, vi träffas sen och kommer äta god mat. Och vi kommer hitta era julklappar. Jag tror att de kommer komma till er.